Det är i mitten av 1800-talet som embryot till den svenska krognäringen tar form. Då blir det näringsfrihet och med järnvägar och ångbåtstrafik krävs det hotell och restauranger. Ur, kan man säga, hotellens matsalar växer den moderna restaurangen fram. På järnvägsknutar, järnvägsrestauranger och de stora moderna hotellen med Hotell Rydberg och några sådana och Grand Hotel som start så växer de här fantastiska matsalarna fram. De svenska nödåren med matbrist var inte så avlägsna, men nu var det exportframgångar, högkonjunktur och tillväxt och det firade man. Även på dagarna sitter gubbarna i tredelade mörka kostymer, i guldkedjor över magen. Man äter smörgåsbord som förrätt varenda gång. Det är den klassiska förrätten. Du börjar alltid med ett smörgåsbord som innehåller massvis med kalla rätter. Ännu har man inte småvarmt, utan det är massa kalla rätter. Det är olika typer av sillar och strömmingslådor och fiskar och det är stekt fläsk och det är ål och det är aladåber. Och till det tar man oftast 5 snapsar. Sen sätter man sig ner och börjar äta middag eller lunch, den riktiga måltiden. Men den blomstrande krognäringen sågs inte alltid med blida ögon. I många kommuner ville politikerna ha sin del av kakan. Många småstäder, små köpingar, små kommuner, de kör principen att de bygger ett nytt stadshus eller kommunalhus, har en restaurang i botten som de hyr ut och får del av vinsten eller driver själva med anställd hovmästare då. Och ger bara tillstånd till alkoholservering till den egna krogen. Så all sprit som dricks på lokal i kommunen går rakt in i kommunkassan och skattekassan. Och det är ju oerhört smart, men det blir ju inte så bra festliv av det. Liksom. Det är inte så bra för restaurangnäringen. 1909 bildas den första branschorganisationen, det som idag är Sveriges hotell- och restaurangföretagare. Under det sekel som har gått sedan dess har just politiska begränsningar styrt och ställt med kroglivet. Många ställen finns det fortfarande massa privata krogar fram till 1914. Och då kommer ju dödsstöten mot svensk restaurangnäring. Man inför ju motbok som ni vet. Men vad det gäller restaurangerna är det viktiga. Starkölen förbjuds, totalt starkölförbud. Och man begränsar vad man får dricka till 2 vita och 1 brun. Och det här mystiska termerna, det innebär att man alltså fick ta 2 snapsar. Och sen får man ta 1 avec. Och det fanns idéer om att förstatliga hela krogbranschen, i varje fall de ställen som sålde alkohol. För då blir det inget fusk som sagt, utan då kan man lita på att det är hederligt och staten är noggrann och håller reglerna. Och ett helt totalförbud blev det inte för privata restauranger att servera, men 39 får vi ett förbud på tredjeklassrestauranger. Men begränsningarna till trots så fanns det möjligheter att göra sig en hel kväll på krogen. Det här leder till väldigt många konstiga saker, det leder till exempel till krogrundorna. Man går då inte till ett ställe hela kvällen, utan man går till flera. Och så beställer man in mat på alla ställena, för man måste äta. Det fanns något som heter mattvång. Men då kunde man ju ta med sig någon stadsbud till exempel, som Tor Modén brukade göra. Eller en ung student som inte drack, utan som bara var med och åt. Man köpte då mat, men man fick ju inte i sig det, och då fick han äta upp maten och själv tog man de 2 snapsarna. Även bönderna gav sig in i krogbranschen med den här tiden. Allra första mjölkbarna i Sverige, det är föreningen Mjölkpropagandan som bönderna äger och ska försöka få oss att tro att det är jättenyttigt med mjölk. Som har tillfälliga mjölkbarer vid världsutställningar och sådana saker. Och då är det verkligen en bar där man bara kan beställa mjölkdrinkar. Men väldigt snart så utvecklas konceptet och det blir ett eget företag, AB Mjölkbarer, som har alkoholfria restauranger med enkel, billig husmanskost. Stångkorv och kroppkaka och den typen, värmlandskorv och sådana saker. Och det här växer och med tiden tar ICA och startar något som heter Ringbarerna som tar över även de gamla mjölkbarerna. Och det blir Sveriges största restaurangkedja. Och de blir ju dagens, även om inte ICA-restauranger och Ringbarerna finns kvar, så är det den typen av restauranger som går över och blir dagens enkla lunchrestauranger. 1955 försvinner motboken, men en lång rad restriktioner finns kvar. Man måste äta mat till vinet eller ölen och det gällde långt in på 70-talet. Det drabbade den tidens nattklubbar. Alexandra Charles berättade om sitt ställe då, Alexandra heter det väl, och hur de där under den här tiden, om plötsligt matpolisen kom 3 på natten. Då såg de ju det ingången. Och då gick det en nödsignal till köket som satte igång och började göra massa krockmösjö.
Och så rusade de ut och gav alla förvånade gäster varsin croque monsieur gratis. För då såg det ut som om det var att hälften åt, och då var det rätt stämning. Man skulle nämligen huvudsakligen äta på en nattklubb också. Det fick inte vara ens 3 på natten under danstid att folk bara drack. Idag blomstrar den svenska krognäringen och svenska kockar gör intryck utomlands. Men tiden går tycker jag har blivit väldigt mycket tyvärr. Små rätter, förkonstlade rätter, det ska vara crossover men det kan bli ganska märkliga saker. Så jag tycker det har varit en något märklig utveckling. Nu vänder det återigen tillbaks och blir mer långkok, husmanskost. Jag skulle säga att det är återigen på väg åt rätt håll när det gäller sånt. Sen får vi inte glömma att vi har haft en enorm berikning av internationella köket de senaste årtiondena.